Vi ska titta på Peter Eriksson på Moritz här. Moritz i första hand kanske som är 12 år. Han och Branar alltså från Tyskland. Mozart heter fadern. Och han har ju många andra hästar. Holländare som heter Ole Master till exempel. Han hade tidigare en häst som heter Demokritos. Han har haft många goda hästar. Hans största framgång det var för inte länge sedan. 3 veckor sedan ska vi säga i Gesteren i Holland. Där vann han en sån här hoppning. Grand Prix-hoppning. Efter omhoppning dessutom. Mycket meriterande seger. Nu får han är så väldigt långsamt på det där. Och det straffade sig. Jag förstår inte varför han skulle rida så långsamt. Klarade första där, men andra som väldigt få har ridit, det gjorde han. Jag var rädd för vattnet för hans del. Igår så klarade han det nätt och jämnt, men hoppade inte bra på vatten idag heller. 2 fel igår, 2 fel idag. Han får inte ha mer nu. Mera ett kliv igår över vattnet sa vi flera gånger. Och idag var det ungefär samma. Men de här stora hindren, de flyger han över. Han kom inte igång ordentligt riktigt, kan man ju väl säga nu. Nu är vi efterkloka och han har ett hinder kvar. Så det blev i alla fall inte mer än 8. Vi får väl ändå anse det. Och inom maxtid också. Han har ju så pass snäva svängar. Bra galopp den här hästen. 18.41. Där är han för han var tvungen att lägga på ett extra kol för att klara B-hindret där. Men det var redan för sent. Han kom alldeles för långsamt på. Och likadant där så har han inte fräs riktigt på hästen. Den svenska lagpoängen just nu är 52.16. 9:e plats. Ja. Nej då, det är inte 9 lag i mål på något sätt. Den där Dian är på betyder något annat sannolikt. Ja, men det är önsketänkande. Ja. Vi har inte gått, vi låg 10:e inför dagen och har väl ännu inte gått upp till. För det är flera lag kvar som inte har fått in i fjärde. Peter Eriksson, lite med